God morgon och varmt välkomna till kökets baktips. Snart är det ju påsk och när det är påsk då ska vi ju äta en massa gott. Och det är exakt det jag ska bjuda på idag. Jag kommer nämligen baka en paj som vi kommer fylla med en passionsfruktskörd. Och sen ska vi toppa den med en maräng och kokos. Väldigt enkelt men så fräscht och gott. Och så blir det också en underbar färg att ställa fram på påskbordet. Jag har förberett själva pajformen här. En mördeg som jag har gräddat i ugnen. Och nu ska vi sätta igång med själva körden. Och sen i den här kastrullen ska jag då tillsätta passionsfruktspuré. Och det kan man ju faktiskt köpa nu som frysta kuber i matbutikerna. Men hittar man inte det så kan man ju köpa passionsfrukt och bara gröpa ur det. Och jag har valt också att sila bort kärnorna. Men vill man ha kärnor och tycker det är gott så kan man ju behålla det. Men just att man får bara en ren liksom passionsfruktspuré, liksom saften. Så den ska i kastrullen också. Oftast när man gör typ en vaniljkräm eller en curd eller någonting som innehåller ägg som ska i varm vätska så brukar jag göra så att jag har äggen här, den varma vätskan kokar jag upp. För annars har jag i äggen från början, då måste jag stå och röra hela tiden. Nu kan jag vänta så att vätskan värms upp. Jag häller över det här, tempererar upp äggen och sen tillbaka i kastrullen sänka värmen och då kan jag kontrollera liksom till den värmen jag vill uppnå. Genom att blanda i smör så här på slutet i körden gör ju bland annat att du får en fantastiskt god smak. Sen blir den ju väldigt krämig och len också. Bara blanda runt det så här så att smöret smälter helt och hållet. Sen ska vi fylla pajskalet och sen får det här vila i kylen i minst 2-3 timmar. På den här pajen ska jag toppa med italiensk maräng. Och italiensk maräng är ju den typ av maräng som är den här mjuka, fluffiga. Och det gör man ju lättast genom då att koka upp en sockerlag här till 121 grader. Och i maskinen där ska vi vispa upp då äggvita. Sen ska vi hälla sockerlagen över. Och då bakar vi liksom äggvitan och det är då man får den här fasta och fina marängen. Nu är marängen färdig och det kan man ju känna på bunken att den är liksom lite sval. Så när man gör italiensk maräng så är det ju viktigt att tänka på när man häller i den varma lagen att hälla med en tunn stråle så att ägget inte bakas på en gång utan att man får en jämn och fin värme. Och sen så får den bara gå så att den blir sval och fin. Nu ska jag bara toppa den här fina pajen med maräng, lite kokos och sen är den klar. Perfekt paj att servera nu till påsk. Och receptet hittar ni på köket.se. Ha nu en underbar lördag. Hej då!